i alla fall till oss familj Lindborg. Och en ensam pappa med tre barn. För jag är ensam nu. Sara är inte hemma på länge. Hon har varit borta nu i 4 veckor tror jag. Det är 4 veckor. Jag tror det är 4 veckor. Hon har varit borta nu. Hon kommer förhoppningsvis hem nu på fredag den 19 februari. Då ska jag och barnen åka ner till Sundsvall och hämta henne troligtvis. Om barnen är frisk, för de är sjuk. Alla tre. Så det är vad som pågår här, hemma hos familj Limbo, just nu för tillfället. Det blir 4 veckor på söndag. Den 21. Då börjar i alla fall 25 februari. Började hon. Hej, förlåt. Januari. Började hennes VFU som hon är på just nu. Alltså sin praktik som hon gör inom den här inom sjuksköterskeutbildningen. Så hon är på lungavdelningen i Sundsvall. Och bor i Sundsvall under den här tiden också. Då, så att hon bor hemma hos en kompis då, som heter Jimmy. Det är en av mina bästa vänner. Och det är en släkting till Sara. På väldigt, väldigt långt håll. Men de två är släkt med varandra på något sätt, jag vet inte hur. Jag kommer aldrig ihåg. Men de är typ 4 männningar, 5 männningar. Något sånt där. Hej, hej. Spring iväg och lek du. Ja. Kan jag bara meddela att ibland är det väldigt hårda diskussioner här hemma. Om vad man saknar för någonting. Och våra barn sitter just nu tillfället här. Där. Och äter risifrutti. Så kan man fråga dem så här. Vincent, ja. Saknar du mamma? Ja. Zelda, saknar du mamma? Nej. Saknar du mamma? Nej. Ja. Eller saknar du risifrutti som du nyss satt och sa? Saknar mamma. Mm. Vi saknar mamma här hemma. Det är inte alls kul när hon inte är hemma så här. För det blir väldigt, väldigt långtråkigt. Ja, men vad får man göra när de är inte klart? Det är bara att städa. Vad gör ungarna då? Jo, Vincent han sitter och leker med Lego inne i vårat datarum. Som är lite omgjort. Den där grejen vi hade satt i taket med massa lampor i. Den rasar ner. Den i vardagsrummet sitter ju kvar. Så det är ju inga problem. Men den som vi hade i datarummet, den släppte. Bara liksom, en bit i taget. Och sen bara... Pff. Ja, i natt hade alla tre i sängen. Vincent, Zelda, Saga, jag. Alla tre. I en 180-säng. Det var inte alls trångt. Om du får spela? Yes. Ja, du får det väl. Sätt dig i datastolen då. Ja, sätt dig där. Ja, sätt dig pappas. Om vi spelar lite Switch. Det får hon väl göra. Nej, men vi låg alla här inne. I den där sängen. Allihopa. Jag kan säga att det var jävligt trångt. Och då står Saga säng där. Men inte fan skulle hon sova där eller? Nej då. Skulle upp i min famn. Så att... Och det minst jag misstänker att det blir samma sak i natt också. Men. Det får vara så. Men. Det är allting för idag. Måndag. Så ses vi imorgon bitti igen. Thank you.
imorgon. Tisdag. 16 februari. Det är inte jag som kan flytta. Mm. Jag ska plugga. Jättekul är det. Så där är, till lärare som funderar på att skita och gå i skolan. Gå i skolan så slipper ni göra det här när ni är 40. Jag är snart 40. Jag är snart 40 år. Idag, när jag pluggar nu, så ska jag skriva om för vaccinationer. Vi skriver om covid-19 just nu. Det har vi massmedia att göra. Får du håll? Och då är vi uppdelade i en för- och en emotgrupp. Och jag är i förgruppen. Och nu har jag kommit så pass långt att jag ska skriva om vaccinationen. Hur har media framställt vaccinationer, prioritering av vaccinationer, risk att ta vaccin, risk att avstå vaccin, vaccinationens effekter, hur skyddad blir man, blir alla skyddade och hur länge. Sara ska ta det, vet jag. Sen vet jag folk på min skola som ska ta det. Jag vet folk i min släkt som ska ta det. Jag vet vänner som ska ta det. Vänners föräldrar som ska ta det. Så kan man ta det så ta det. För det är ju bra att få dö på den skiten som pågår just nu. Så att nu kör vi. Ser, det är inte speciellt, alltså, det är inte speciellt snyggt just nu. Sara älskar när man gör så här. Det här är det bästa Sara vet. Och det är när man är katten tveskägg. Mm. Det tycker Sara, det här gillar Sara. Hon tycker att man ska gosa in sig här. Sitta där. Hon tycker det är så mysigt. Det är det bästa hon vet. Så att, jag ska skriva klart det här och så återkommer jag när jag gör något annat kul. Då får vi se vad det blir. Ska vi ta och laga lite lunch, eller vad säger nu med middag. Och idag, vi startar ett av bacon, ost, pizza kit. Gyros kebab. Kebab. Och inget mer. Stänger vi det? Ja. Så ska vi gå och göra lite pizza. Pizza. Pizza, pizza. Och jag har världens bästa hjälpredare med idag. Hon är överallt men var ingenstans. Hej. Lilla Zelda ska hjälpa mig att göra detta idag. Så vi ska... Vad gör du? Så vi ska... Vad sa du? Pizzatornet? Ja, det är lutande tornet i pizza. Jag kan öppna den. Nej, men vi kan vänta lite tills jag har öppnat den här. Oj, kolla! Den. Du kan så mycket du. Du är så duktig. Mm. Jo, det är inte. Oj! Nu är maten inne i dasugnen. Och nu kommer den att få stå där inne i en kvart. Sen ska han svalna en stund för att barnen kan inte äta den där allt för jävla varmt. Vi håller på och ska byta rum. Vi gör en liten överraskning till Sara, tills hon kommer hem. Jag tänkte hon och jag skulle ha ett lite mindre rum. För att vi behöver inte så stort som vi har där inne. Och pojken vill ha ett eget rum.
Det kommer dock Sara få hjälpa till med när hon kommer hem. För att vi måste skruva så här hela hans säng och grejer i sådana fall. Och det blir så himla mycket jobb. Nej, så vi håller på och möblera om lite grann. Just nu ser det ut så här, här, här inne. Vi håller på och tömmer hela datorrummet. För Vincent ska få ta över vårt gamla rum här inne. Det här är jättemörkt. Det är alltid mörkt här inne. Vincent ska få ta över det här rummet helt enkelt. Alltså vårt gamla. Mitt och Saras gamla sovrum. Vi tänkte vi skulle bygga ett rum. Och sen så får vi flytta ut mig och Sara i vardagsrummet. För det är ändå där vi håller till mest. Förutom när vi klipper videos. Och han vill helst att vi ska bygga ett gamingrum. Ja, en liten uppdatering på hur långt vi har kommit då. Vi har fått ut PlayStationet och TVn här inne. Sen har vi inte gjort något mer där inne. Vi har tömt hela ekorummet här inne. Den är kvar tillsammans med PlayStationet, för PlayStationet ska in här. Våran TV kommer att ställas, eller så är det, säng. Så vi skjuter vi emot väggen. För att på grund av Sagas säng som har börjat gett med sig. Här ute har vi flyttat ut datahörnan. Nu står den där. Och ni som har följt oss tidigare vet ju att vi har haft så... Sen vill jag göra en överraskning till mamma. Jajamensan. Vi möblerar om också bara för att... Ja, lite kul för Sara också. Nej, men ni som följer oss har ju sett att så här har vi haft en gång tidigare, fast i vår gamla lägenhet, trean, som vi sålde. Där borta har den hamnat med mina gubbar och lite sånt uppe på. Och det är ju kaos då, men så blir det när man håller på så här. Det blir totalt jävla mayhem här hemma för fan. För att ungarna ska ju... De ska hjälpa till. Och det är mera skälpa vill än att hjälpa till, om man säger så då. Men det går ju... Nu ska jag se om jag kan ställa ner här med massa skap. Ja, vad fan lyckades jag med då? Jo, jag stängde väl av kameran såklart. Men stå upp, telefon! Fan. Varför det inte varit så mycket mer filmat igår? Tisdag. Så är det... På grund av att... Saga ville inte riktigt somna. Zelda somnade... till slut. Hon var också väldigt svårlagd. Saga tog det väldigt lång tid för att somna. Och sen satt jag och Vincent och spelade Bowser's Fury. Nya Super Mario som har kommit ut. Så det är det som... Därför var det ingen mer filmat igår. Utan det var... Utan vi bara tar och fortsätter idag helt enkelt. Och kör. Och sen får det ju liksom vara sån där. Känner jag. Jag har en finne där. För den som undrar det. Men så långt har vi kommit nu. Så vi ska ta och fortsätta lite grann här nu. Och... host. Försöka få in... nej, vi har inte corona. Barnen är förkyld. Vi har inte fan varit i närheten utav en människa på fan... Ja. Det måste vara en det är nog fan mer en vecka. 10 dagar kanske. Vi har inte varit i närheten utav en annan människa. Hej! Hon är hemma! Äntligen! Ja! Nu har inte jag filmat på några dagar. Det är på grund av att... den lilla miniatyren. God Save the Queen med Sex Pistols har jag lyssnat på hela tiden. Nej. Nej, men det är på grund av att... Den här lilla damen som sitter här borta... gjorde... i våran säng. Och sen har och sen har jag varit trött och lite hängig. Så att du ringde hem i panik. Klockan 11 på kvällen. Nej, 12. 12 på kvällen. Då ringde jag Sara. Och försökte få hem redan då. Så att idag så är det en skakig kamera. Nej, men idag så är det... lördag.
Så torsdag och fredag har vi inte filmat någonting. Tyvärr. Och på grund av att det var sjukdomar. Skrikiga barn. Och så där. Alltså, vi har inte kunnat. Men. Hon är hemma igen. Tills på måndag och kväll. Eller tisdag morgon. Ja, eller tisdag morgon. Inte bestämt oss. Nej. Sen ska hon åka tillbaka så du slipper gärna igen. Ganska skönt. Men det som vi gör just nu i alla fall, förutom att mina barn bara gapar och skriker överallt, är att jag står och steker hamburgare där. Där. Och det ska bli gott, för det ska stoppa där. Så vi ska äta lite. Sara ska springa ner på konsum, för vi behövde hamburgerbröd. Vi hade glömt det. Så nu ska vi käka. Så hörs vi sen. De är ju inte alls tjatiga av mina barn. Ba, ba, ba. Ba, ba, ba. Hon bara sjunger hela tiden. Hela tiden, hela tiden, hela tiden. Hela tiden. Lilla tand. Ja, det är inte bara lilla tand. Ska du visa en lilla tand liksom? Där ja. Går du på att tappa tänderna? Och ja, jag tappade skägget förut. Jag vet det. Jämnade till hela skiten här. Eller ja, så gott det gick i alla fall. Och försökte få ordning på det. Men ja, nu ska vi äta. Just nu håller vi på att lägga ett barn. Sara och Vincent och Saga är nere i tvättstugan och hämtar tvätt. Och så Sara, de är som måste tvätta. De måste tvättas. Vad ska jag göra det? Ja. Så att nu händer inte så mycket mer ikväll. Vi har ätit lite kvällsfika, vi har gjort i ordning ungar, vi har håller på där. Jag kan säga som Saga, da. Håller Sara på att klippa en video. Eller den här videon rättare sagt. Hon håller på att klippa denna videon just nu. Zelda ropar på mig i bakgrunden. Hon vill tydligen att jag ska komma dit igen för 71:e gången. Jag kommer, Zelda! Men det händer inte så mycket mer idag. Och sen försvann i skägget. Det kanske jag har sagt. Jag vet inte. Jag kommer inte ihåg. Jag kommer inte ihåg allting. Men jag klippte ner det i alla fall. Så det har varit väldigt fint. Det har varit bättre i alla fall. Nu har jag inga proffsgrejer. Jag fick ta hårtrimmen och trimma bort skiten med. Så att det blir aldrig 100%. Men vi ses imorgon bitti i alla fall. Gör vi. Då är det söndag. Och då är Sara fortfarande med. För hon åker hem på måndag. Vi får se om jag skjutsar ner henne. Eller om hon tar tåget. Jag tror jag ska skjutsa ner henne. För att hon hade en massa kläder med som skulle man säga. Ner. Och sen har någon grej som skulle hem. Så att det kan hända att jag skjutsar ner på måndag. Men då får ni hänga med på det också. Så att vi ses imorgon och bitti igen. Och godnatt och så gott så länge. Så ses vi imorgon och bitti. Hej då. Ja. Jag tänkte runda av här. Klockan är nu då 10 på kvällen. På söndag. Mm.
Har inte blivit någonting filmat idag. Nej. Saga vaknade i natt med 40,7 i feber. Ja, och det har varit kaos här hemma idag. Men peppar peppar på i trä så verkar det ändå som att de är bättre nu. Mm. Se. Så att vi lyckas få alla ungar i säng vid 8:30, 9:00 någonting. Lyckas vi få alla ungar i säng nu. Det har varit jättebökigt idag, så det har inte gått att filma. Det har... Jag vet att jag sa att vi skulle filma hela den här veckan och grejer och hit och dit och sådär, men det ibland, blir... Det blir så här ibland. Ni som har barn, ni vet. Ni som inte har barn, ni har själva varit sjuk och vet att då kan man inte göra någonting. Nej. Så det är tyvärr så har det blivit väldigt av och till den här veckan. Men vi sa i alla fall att vi skulle göra en testarvideo på den här äckliga jävla chokladen som har köpt. Du vet inte ens om jag har köpt med. Det har vi. Det har jag sagt. Ja, men jag tror inte jag klippt med. Nej, för Sara har suttit och klippt videon och hon har säkert inte klippt med det. För hon är säkert så jävla blåst i huvudet så att hon har glömt det. Jag är osäker, men i alla fall. Ja. Har jag inte sagt det så vet ni det nu. Mm, för du har berättat det. Ja, precis. Vi ska prova den här. Mm. Som jag såg. Mm. Så att, det här är en blandning av mina favoriter. Alltså choklad och popcorn. Så att... kan du sluta om mongo? Så att, ja, vi provar väl på den här då. Kan du sluta? I alla fall, det här är choklad. Bort. Och luktar choklad, ja. Ja. Jag älskar den. Jag sa det aldrig, men det är popcorn, crunchy corn och havssalt, alltså rostade majs. Jag känner inte popcorn. Väldigt dålig smak på popcorn. Men majsen. Nej, chokladen tog jag så jävla. Nej, majsen. Nej, alltså chokladen tog över så jävla mycket smak. Alltså det fanns en liten touch. Det är mest majs. Popcorn känner inte så mycket av. Men popcorn smakar ingenting. Nej, men majsen. Inte ett skit. Ja, vad fan vill du för mig? Men jag har tömt upp. Men vi tackar väl för oss nu, den här veckan. Eller? Ja, vi gör det för att det blir inte att jag skjutsar hem Sara med tanke på Sara. För Sara, hon får bära sina jävla kläder igen och sånt, så det kan hon fan gott göra också. Nej, taskmört. Och det är så underbar man. Mm, det är så snäll. Mm. Nej, hon får åka tåg. Vi ska se om det är någon som kan eventuellt skjutsa någon nere i stan. Sofia eller något kanske. Mm. Mina coolers. Ja, men... Tack för den här veckan. Tack för att ni har kollat. Ja, då var vi tillbaka då. För nu har Sara klippt bort det där roliga som jag precis gjorde här. Det var så trött. Och så är jag sjuk. Nej, jag är inte sjuk. Jag har fan kramp i magen. Går jag nog roligare så är det att sitta och titta på oss jävla idioter. Det är fan inget kul att kolla på två jävla muppar i trikåer för fan. Trikåer? Gå och titta på något mer meningsfullt. Typ Sungen, Hoffa Kaos. Helene Torsgården. Helene Torsgården, ja. Eller Bill och Bull. Nu tänker jag stänga av kameran. Vi hörs. Hej då.